Ja. Vi löser det på något sätt. Då provar vi. Ja, vi kör. Då kör vi ifrån. Jag okay. Poddar lummigt idag. Det låter bra det. Alltså. Fan ska vi hitta på? Vad ska jag säga? Jag sitter och dricker ja, sprit. Så ja, gör du det. Okej, okay, nu hittar vi på någonting. Mm. Då ska du känna dig absolut...